Hej och välkomna till vinprovning med Vinguiden. Jag heter Erik Duarte Martins och jag är sommelier här i baren på restaurang AG där vi befinner oss nu. Idag ska vi prova ett vin från Sydafrika som heter Escapade Sauvignon Blanc. Det är ett projekt där ägaren till Enoforos, Takis Soldatos, tillsammans med två grekiska domäner, Bibliokora och domän Gerovasilou, har skapat ett vin i Stellenbosch. Vi provar. Det här är som sagt ett vin gjort av druvan Sauvignon Blanc. Det jäses under låg temperatur i ståltankar och sen vilar det på sin jästfällning i 3 månader för att ge ett lite rundare, krämigare intryck. Doften är ren, medelintensiv, inslag av krusbär och lite kvisttomat, svart vinbärsblad. Färgen, blekt citrongul, lite gröna inslag. Smaken är generös och fruktig. Väldigt fin syra, ganska bra längd för ett vin i den här prisklassen också. Jag skulle nog servera det här med grillade sardiner, potatissallad med lite rucola och körsbärstomater, kanske lite grön sparris. Ett trevligt, välgjort vin och särskilt i den här prisklassen. Den kostar ungefär 65 kronor på Systembolaget och beställningsnumret hittar du på Vinguidens hemsida. Ett härligt, fruktigt och örtigt vin som man kan svalkas av i sommarvärmen när den väl visar sig.